Det här kommer bli intressant. Jag hittade det här spelet när jag skulle återbetala en tjänst till en av mina vänner. Han hade gett mig ett spel när jag inte hade pengar och han skulle då få samma värde i spel tillbaka när jag hade pengar. Och jag hittade det här på hans wishlist och jag tyckte det såg väldigt intressant ut. Det var det på det, så han fick mer än ett spel för sina pengar. Men som gammal piratpartist så tyckte jag att spelets koncept var rätt intressant, så vi ska hoppa in i det, se vad vi kan göra med det. Sen ska vi välja en bild som någorlunda passar in. Jag vet att mina handlingar kan allvarligt påverka livet hos medborgarna i nationen. Jag kommer arbeta helt och eller arbeta noggrant och det här är intressant. Det kan vara så att det här spelet tekniskt sett går ut på att man som medborgare hjälper till att övervaka varandra. Så jag vet faktiskt inte om så är fallet, men det kan vara intressant. Därför att texten som man nås av är inte direkt någonting som man skulle nås av om man till exempel var en polis. Sanna? Seriöst, det där ser verkligen ut som Sanna. Då så. Vänta nu här. Är det en protest på gång? Som storebror så kan jag... titta nu här. Det var en demonstration och ett terrordåd utbröt. Jag tror att vi skyller på demonstranterna. Det är klart vi är online. Big Brother sover aldrig. Den första och sista linjen mot terrorism. För den här fasen är vi en av de första personerna som får testa Orwell-systemet under riktiga förhållanden, utvalda från tusentals över. Det har varit en incident, så vi får sätta igång med en gång. The Reader Tool sparar bokmärken och dokument. Jaha, så vi är mer eller mindre storebror, men vi ska tydligen fortfarande läsa nyheterna för att se vad det var som hade hänt. Okej, så vi ska alltså hitta terroristen. Okej, så den blå tjejen vi hittade såg på kameran var tydligen någon som polisen kände till. Vi har också fått ett konstigt brev. Tanken är fri. Har nått de lokala myndigheterna. Det var allvarliga ord från allmänheten. Här är alltså personen vi hittade.
Så, Watergate Cassandra har tidigare blivit arresterad för att ha anfallit en polis. Hon blev arresterad efter att en polis hade blivit angripen med ett okänt objekt och inte svarade. Protester vid platsen förflyttades och hon hittades gråtandes på marken. När hon blev tillsagd att lägga sig på marken med händerna bakom huvudet så valde hon att samarbeta. Och hon blev gripen 2016, ungefär 9 månader sedan. Drag all the data chunks to the profile to upload them to our servers. Då har vi laddat upp henne på servern. Aha, vi behöver tydligen... namn och bild. Vi fortsätter med att... bra, vi har hittat ett nytt dokument. Och nu undrar hon... nu undrar den här personen då som ser ut som Ned Flanders om jag tror på ett sammanträffande. Ja, jag tror på sammanträffande. Find data revealing where she attacked the police officer. And you know what I mean. Ska jag bara se hur vi får fram det. Som jag fattar... ah! Och det hände under en demonstration. Det kanske inte är så konstigt. Det kan faktiskt visst vara ett sammanträffande, men det är, jag sa tidigare att den här personen var lite lik en person som heter Sanna, som jag känner. Och det ger spelet en liten extra krydda, måste jag nästan säga. Alltså glasögonen och håret framförallt sticker ut, men också lite ansiktsformen. Det gör hela det här spelupplevelsen ännu mer surrealistisk. Jag måste ge... de som gjorde det här spelet en hel del cred, därför att de har verkligen lyckats med att få tankesättet med att försöka få en att tänka att hon måste vara skyldig. Samtidigt så måste man också hålla åtanke att det kan vara mindgame från spelet, att eftersom man får så många cues om att den här mentorn tycker hon är skyldig, så... vi ska kolla varför hon får leva sitt liv. Ja, alltså man brukar faktiskt inte häkta folk för att de anfaller en polis. Framförallt inte när det faktiskt i hennes fall fanns rätt svaga bevis. Å andra sidan, just det faktum att det finns väldigt svaga bevis kan vara ett motiv för hämnd. Nu ska jag klarifiera vad mitt jobb är. Orwells etiska kodex dikterar att utredare som mig själv är de enda som får tillgång till dokument när det kommer till måltavlor. Advisors får bara se datan vi har plockat fram. De får sedan dra slutsatser och begära handlingar. Antagligen är Orwell... och det, nu har jag inte, som sagt, inte läst någon bakgrund för det här spelet. Men jag skulle gissa att det är ett medborgarprogram där medborgarna själva sköter övervakningen.
Jag får aldrig ge felaktig eller vilseledande information. Men man vet aldrig vad som är det. Och man, en person i den här rollen skulle ändå påverkas väldigt mycket av sina förutfattade meningar. Och framförallt vad de tror att advisen vill höra. Saker jag inte vill föra vidare kan jag klicka disable på. Det är lite intressant att man redan fått ut hennes namn i tidningen. Namn och bild. Social and occupational background. Och kolla varför utredningen mot henne stängdes av. Ja, så vi hittade ju om hennes jobb att hon var där har vi hennes portfolio. Right behind the rainbow. Quit my dull day job, focus on art career. Vi behöver nog veta hennes sociala medier, ja. Vi kommer nu kunna se allt vad hon har sagt på det kontot. Vi behöver egentligen inte de här uppgifterna. Det är möjligt att vi kan behöva det. Just den där referensen behöver vi inte. Vi lägger upp vad för jobb hon hade. Dessvärre är det faktiskt viktigt om vi ska kunna kolla vad det är hon har jobbat som. Så listener, tydligen så har vi inte hittat något på den punkten. Vi kan inte hitta någonting mer i hennes portfolio. Men vi har en mer uppdaterad bild på henne i alla fall. Alltså, frågan är om det här verkligen stämmer eller om det är någonting vilseledande. Men jag tror att vi behöver veta vem hennes partner är. Hon har snackat med någon. Hur vet vi att det här inte bara någon som försöker skicka henne dick pics? Tydligen så har hon lånat någons kreditkort. Kan vara bra att se om ja, alltså inte en okänd person, utan nu snackar vi vilseledande här. Kära advisor, vi snackar vilseledande här. Det här känns som jag inte borde vidarebefordrat egentligen. För alltså, när jag säger det som hon stal ett kreditkort från hennes advokat, då låter det skitsuspekt. Det låter hemskt. Men thank you.
hon måste gå. Så, uppenbarligen verkar hon... Businessmen's Forgotten Daughter stämde inte riktigt, utan hon måste uppenbarligen vara... Det var en förfining om inte annat. Vi har en session med Joseph Langley och procedure closing. Okej, så fallet lades ner på grund av bristande bevis, och om polisrapporten stämmer så skulle jag faktiskt säga att det är trovärdigt, därför att det finns egentligen inga bevis mot henne. Det finns bara att hon samarbetade när polisen verkar inte ha sett vem det var som kastade föremålet. Och om det var hon så känns det som att hon borde sprungit därifrån tillsammans med resten av demonstrationen. Jag tror inte på att hennes föräldrar skulle ha hjälpt henne i den situationen. Det är ett för litet brott för att de ska bry sig om det. Att anfalla en polis är dessvärre inte någonting som är allvarligt, anses särskilt allvarligt i dagens samhälle. Och som sagt, det fanns liksom inte bevis. Intressant nog så har vi dock en bild på Joseph Langley här. Och den verkar vi inte kunna föra över dessvärre. Eller jo, vi behöver bara... Nej, av någon anledning ska vi inte föra över den bilden till den här personen. Men vi behöver fortfarande hitta information om varför hon slutade på jobbet. Det står ingenting om varför hon skulle ha slutat. Ah, junior CEO! Det var intressant. Så vi får se. Jag tror inte på att använda det här porträttet. Vi kan ladda upp det, men jag tror inte på att använda det. Eller är det verkligen samma person? Glasögonen och ansiktsformen ser i för sig väldigt lika. Hon skulle inte tillåtits hålla det blåa håret som junior CEO. Men jag tror att vi behåller den här bilden. Därför att jag tror att den är den mest relevanta. Det här är en businessbild. Det är liksom den sorten hon vill framstå för att hon är seriös, i brist på bättre ord. Så, vi har hittat jobbet som hon slutade på. Och som sagt, alltså stal, jag tycker inte riktigt att det stämmer. För det var uppenbarligen ett lån. Tydligen the safety bill. Så, jag missade faktiskt bara vad jag skulle göra nu, om jag ska vara helt ärlig. Ah, där har vi The Party Projects. Safety Bill. Där har vi Headlines.
är regeringen för landet och vad partiet vill. Jag har fortfarande inga fler chattar för Cassandra Watergate. Men vi har profiler för Bruno och Alice Watergate. Det känns som att vi behöver föra över deras bilder också. Alice Watergate? Aha, tydligen kan jag inte föra över bild på henne av någon konstig anledning. Kanske anses inte relevant till fallet, men... Tydligen behöver vi också hitta mer information på varför hon slutade jobbet. Det här är visserligen fel porträtt, men... Jag hade för mig att jag redan hade fört över Junior CEO, men vi får se. Jag tycker också att det låter väldigt konstigt. Men namnet stämmer. Men vi vet inte om det här är samma person. Det kan vara det. Det... Kan hon ha blivit radikal? Kanske hon tyckte att hon inte kände sig själv. Se varför hon slutade jobbet. Där har vi ett födelsedatum. Det känns som att vi redan borde haft just det. Art Music Activism. Ja. I min erfarenhet så stämmer de rätt bra. Okej, så han är alltså ihop med personen, vilket gör att hela grejen med kreditkortet är ytterligare inte någonting vi behöver snacka om. Och det finns verkligen inte att... Där har vi ett alias. Hon blev inbjuden till protesten av en Harrison O'Donnell. Told you! Nej, det är inte det du gör. Alltså, advisen... Goldfells... Det där kan vara... Hon har blivit kallad terrorist i... Alla. Tidningar.
någon spärrade det där kortet. Som sagt, vi spärrade, det där kortet spärrades av min advisor som trodde att Joseph var en advokat och inte en pojkvän. Cassandra är inte nöjd över att en advokat har jobb. Kan ha... Jag skulle gissa på att det är antidepressiva medel faktiskt. Vi får gå tillbaka och se om vi inte kan hitta vad medicinen hon ville ha. Japp, antidepressiva medel. Jufänk, vad var det vi precis tittade på om jag ska vara helt ärlig? Det betyder dock inte att hon är skyldig. Det här är vad som stör mig. Advisorn säger att ja, men det är bra och intressant, men vi måste gräva djupare. Advisorn har redan bestämt sig. Advisorn manipulerar spelaren att gå djupare för... Alltså, i det här fallet är jag bara advisorns handduk. Jag känner igen metoderna som används, så... Tanken är antagligen att medborgaren som sköter övervakningen i det här projektet ska vara projektets säkerhetsnät. Ska se till att allting sköts legit, above board, med medborgarnas medvetenhet och jury, en jury av våra likar och allting sånt, men... Sättet advisorn agerar på gör att det är väldigt tydligt att man agerar på vad advisorn tycker. Advisorn kan vara, det där är dåligt, eller det där är bra. Men allting som är bra enligt advisorn handlar om vad som gör dig skyldig. Dessvärre så får vi nog gå igenom resten av... Posten var antagligen inte riktigt bra. Hon postade att grit and explosives. Men blogginlägget handlar om att show conflict. Så, då kan vi behöva
se vad... Vi kan nog behöva justera det, därför att jag måste nästan säga att hennes... Det hon skriver är... Nevermind. Kommer du ihåg vad som stod i brevet? En tysk folksång. Tanken är fri. Ytterligare en chatt. Jag kan förstå hennes frustration. Hon har bråkat med sin pojkvän. Hon är uppenbarligen väldigt frustrerad över att ha blivit arresterad. Och jag kan sympatisera med det. Jag har hamnat i liknande situationer som var väldigt frustrerande för mig. Men det där är ju för sig lite intressant, och det är ett erkännande över att hon faktiskt gjorde det. Och saken är den att dessvärre så känns det som att vi hade kunnat välja "You hurt that officer to save me". Det är mycket... Frågan är bara vem Juliet Carrington är. Hon kommer antagligen ta bort posten. Oh god, hon kommer bli gripen. Hon kommer bli gripen. Resten Juliet, du kommer få vänta ett tag. Vi kan nog utgå från att Cassandra är gripen. Nej, det är hon inte. Hon kan ha varit skyldig, men jag känner mig fortfarande lite dyster över det hela. Hon har blivit gripen. En till explosion har skett. Bra. Du tyckte att ett fall med 3 döda människor och en terroristbomb var ett simpelt testfall.
Okej, okay, så spelet går alltså ut på att... man har olika dagar, men så ser det här. Den här personen är jag dock lite mer intresserad av faktiskt. Så faktum är att vi ska se om det finns någonting om medlemmar eller liknande. Cassandra's timeline. Jag ska se om... Jag tänker fortfarande inte. Mary Blight. Där har vi Juliet. Jag skulle gärna vilja gräva fram lite mer om henne, men... Japp. Yep. Logga ut. Så följande har vi lärt oss. Hon blev gripen för att hon erkände ett fall. Och jag... Jag tycker inte att det var värt det. Det var ett allvarligt fall. Att hon kastade någonting på en polis. Hon gjorde det i vrede. Men... Jag tycker inte att den här sortens övervakning ska användas för att lösa ett sådant fall. Det finns de som inte håller med mig. Så där slutar vi idag.